Sådär. Ny vlogg, nytt problem. Som jag har sagt i en annan video, dock vet jag inte om den släpps innan eller efter. Men jag har pajat stödbenet på kojan. Har man inte jobb så skaffar man sig. Det var dock inte mitt fel, skyller jag på. Ja, men jag skulle flytta kojan lite grann. Vi hade tvättat den. Så har jag en sån här krok till hjullastaren. Och den gick av. Så stödbenet var ju max uppkört, men det stack ut en bit. När den gick av så får ju hela jävla kojan ner. Och sen hände någonting. Så det vi ska göra idag är att försöka... Vi kommer ju mest troligt inte kunna fixa det, för jag har ju inga delar. Men vi ska ta bort stegen, vi ska ta bort skyddskåpan, se vad som är trasigt, och så ska vi se om vi får ur cylindern. Den här tappen har ju fått sig en kyff också, så den är ju som en banan. Men har vi tur så får vi ur allting i alla fall och kan se vad som är trasigt. Så får vi väl antingen fortsätta sätta ihop det i en ny vlogg eller senare i den här vloggen. Men vi kan gå och kolla på orsaken. Ska visa er. Här ser ni mitt jättefina redskap som jag har köpt. Det är ju smidigt så att du kan ju ta lös den här och så byter du ut då till den här delen. Och så får du en sån här krok istället. Nackdelen var ju bara att den slapp. En riktig rangeringskrok har ju utskuret i ett stycke. Den här är ju ditsvetsad. Och den verkar ha sluppit förut, så att... Ja, det här var inget bra. Kanske borde ha förutspått det, men det gjorde jag inte. Det är klart, kojan är ganska tung och det bryter ju mer. Men nu kör jag det med den här istället. Då stoppar du bara ner en tapp. Enda nackdelen är att då får man ju gå ut och i tappen. Det här var ju så skönt att man kunde ju bara sitta in i traktorn. Men det fick jag äta upp nu. Så vi börjar väl att demontera. Som att man inte har nog mycket att göra. Det där röret har gått av. Okej. Kan du hämta ringnycklar 17, 19, 22. Yes sir! Som har hänt där. Ett rör av vad jag kan se, men det kan ju inte ha så jävla tur. Det vore ju nästan olagligt. Det måste ha hänt någonting invändigt också. Ska vi plocka ur det hela eller? Jag ska se om man kan lyckas komma åt, för det skulle ju vara otroligt. Det som har hänt en grej är att det här röret som ni ser närmast mig, det här röret, det har släppt. Det är helt löst. Så där sprutar ut olja. Jag tror inte det, så jag vågar knappt säga det. Men har vi så jävla tur så är det bara det som har hänt. Men det tror jag som sagt inte. Nu var det ju dock jätteskönt att slippa ta ur hela cylindern för att komma åt det där. Så vi ska se om vi lyckas lösa det ändå. Krockfötter. Det här är något som man typ aldrig använder, men när man väl måste göra det och det funkar så är man ju sjukt nöjd att det finns. Jag tror inte vi har använt det mer än kanske 5-6 gånger.
Det brukar vara trångt i aggregaten, i skotaren under hytten. Så någon enstaka gång så kan det funka och då är det guld. Nu ska jag inte ta ut segern i förskott här. Men funkar det så då ska ni få se på nöjd min. Den är bra ifrån. Där slapp den. Jävels kung grejer. Oj, där är pausa fint. Scheisse, kan du hem? Vad gör du Jag för? håller på att tappa ner hela den där. Kan du, Får se vad är det som ska upp. om du håller i den här som jag håller i. A few moments later. Fick den här i huvudet. Nu ser man jag i alla fall. Vad är det för koppling där? Det här röret är helt synd, bara att det andra är långt där nere. Det tragiska är att vi skulle behöva fiska upp det. Andra röret är alltså där nere. Jag tror man ser att det glänser lite. Där. Ja, det var lite dumt faktiskt att tappa det. Och här skulle man ju kunna ha en vanlig hylsa egentligen. Eftersom röret var ju borta. Men nu har vi ändå den här ute. Som jag sa, det är så sällan man använder dem. Så man får ju passa på. Ser faktiskt hel ut. Det är väl rörets pressning som har släppt den här konan. Det har den även gjort här. Så det vi... Ja, där är ju konan. Det vi skulle behöva nu, det är att fiska upp det där röret och sen antingen se om vi får till pressningen här på röret eller om vi måste fara och försöka fixa 2 nya rör. Vad är klockan? 3:30. Det blir tajt. Vi ska försöka fiska upp röret och så återkommer vi. Så där, vi gjorde en liten krok och så lyckas vi fiska upp det. Så nu ska vi se om vi lyckas få det här tätt med det vi har. Det vore ju skönt, allt har ju stängt för dagen. Får vi inte tätt, men i alla fall kan prova, så ser vi så att inget i stödbenet är skevt eller att det läcker i invändigt eller i packningen eller något. Så får vi det här bara hyfsat tätt så kan vi prova så allt lirar. Det vore ju ganska skönt. Man drar ihop den så att den expanderar. Och så förstår du. Man trycker, när jag drar åt den här så trycker jag ihop den där och så trycks den fast. Vi får testa. Så vi provar. Nu sitter snart
Vad är det? Backventilen? Ja, hoppas det är tätt. Lite tveksamt, men rören såg ändå bra ut. Jag gissar att det blev en sån jäkla smäll när stödbenen fick ta hela vikten så att ett rör liksom trycktes lös. Eller ja, jag hoppas på det. Jag längtar tills det är klart inne i hallen. Så man kan få in grejer liksom. Jag har haft den här hallen ett år nu, men vi har liksom hela tiden gått ut på att fixa till den. Så hittills har det liksom bara varit en börda. Vad hänger det på då för att hallen ska bli klar? Det hänger på Hugo. Han har en uppgift, har haft ett år. Och det är att göra såna här krokar. Och det sitter fast. Så när han får tummen ur, då kanske jag släpper. Nu läker du en. Lovande. Jag hade inte dragit fast det riktigt. Jag vill inte dra så det vart gängpaj. Men verkar funka. Det vi ska göra nu är att låta den vara upphissad över natten eller någon dag eller vecka eller så. Bara så att se så att det inte läker och så att det håller tyngden. Så om det småläker nu, då kommer den att sjunka. För där det läkte nu var liksom efter backventilen, så vi får se. Men det här kan ju ha varit... Ja, jag har lärt mig att inte ropa hej för tidigt, men... Cylindern och stödbenet känns ju rakt i alla fall. För det verkar inte läka någonting från kolvstången. Eller att det går liksom för tungt så att hela stödbenet hade varit lite krökt. Och den där tappen är ju trasig. Jag har beställt en ny sån, men de har semester. Sen gör det ingenting att det är så, men det stör igen lite grann. Så det jag ska beställa nytt också är ju 2 sådana där rörstumpar. Då har vi. Om det skulle vara så att det börjar läka så är det skönt att ha nytt sånt. Men jag tror vi hade tur den här gången. Så vi lägger väl in en text hur det vart. Har ni tur så funkar det inte, så då kanske ni får en tillvåg. Ja, men jag har som sagt tillräckligt med skruvning, så det är skönt att inte skapa sig nya onödiga problem. Så vi packar ihop för idag. Ja. Där är ju ett skruvprojekt. Ja, och det hänger ju då på krokarna. Och det är sant. För att när Hugo har gjort krokarna, då kan jag häva upp allting i hallen. Och så får ni även se den videon. Så det hänger ju på han där också. Ja. Och jag vägrar att liksom skruva innan det är helt klart. Men det är Hugo ni ska skriva till och klaga. Det är som vanligt
Han är min lillebrorsa, ni som inte vet det. De är ju ganska duktiga på sinka grejer och sådär. Så är det även i det här fallet. Ja, men vi är tillbaka på kopporna och så syns vi en annan gång.